Hej och välkommen till en ny vlogg. Den här vloggen ska ni få se på tre följningar. Det är Blåklocka, Korma och Rihannas följningar som ni ska få se. Ja, det blir bra. Det är bara att hänga med på det. Nu trycker jag in den i väggen igen. Nu ska jag lägga sig. Nu kan jag lägga sig. Duktig tjej. Och jättebra. Jättebra tjej. Ja, här ser vi ju blåklockan alltså. Det är dags att börja föla. Hon brukar ha det lite jobbigt. Hon ska få ut lite korta, jobbiga kryssningar. Så hon orkar som inte kryssa ut dem själv. Så vi brukar få hjälp. Det ger en bra. Båda benen. En skimmel. Ja, sen kollar man så att man ser att fölet ligger rätt när det ska ut. Något ben, ibland så är ju ett ben vikt eller ja, man vill ju se att båda benen är på väg ut. Vet man att den ligger oftast bra. Försöka hjälpa dem att dra fram och fixa till benet. Nej, inte så där. Sune. Ja, vi hade Sune inne med henne, för vi tänkte inte att hon skulle föla den här natten, men det var tydligt. Vi hann inte mer än att ta in henne till stallet, så vill hon börja föla. Och Sune tyckte det var väldigt spännande. Alla var. Här ser vi hennes. Så, korta kryssningar. Åh, den är svart! Adde fick hjälpa mig där och få ut den lite och komma med handdukar, så vi, för jag brukar hålla upp huvudet när huvudet är på väg ut, så att den får massa spån och sånt. En brunis. Tömma ut slem och sånt från näsan. Kolla, blå vad fin. Vad duktig du är, blå. Sen brukar jag låta benen vara kvar lite grann i mamman, just de sista bitarna av fölet. Så att de ligger still bägge två. Så avsträngen får jobba det sista. Hej gumman, ser du så fin? Har du sett gumman? Hej, vilken vacker och fin den var. Vad fin du var. Vad fin du var. Vad
vinen? Va? Vad vinen var blå? Ser du? Så, ligg still. Hej gumman. Det blir så fin. Jo, vad fin den var. Blå brukar tycka fölen är äckliga när de är blöta. Så jag brukar få hjälp att torka den. Va? Vad fin den var. Sune var jättenyfiken och ville pussa på. Vill jag fram en till? Så är jag blå. Sen brukar jag försöka få fram fölet lite längre fram så stoet kan. Titta på sitt föl och slicka på den och pussa på den. Det är någon som ligger kvar och vilar. Nu är det en pojke. Alltså, han har blivit så tydligt. En grabb. Va? Snygg, satan vad snygg. Ja, nu brast navelsträngen. Ja, måste vi göra på axeln. Han sprattlade rätt mycket så släppte navelsträngen. Annars är han vit, men brun. Det är lite blod. Inga vita tecken. Men duktig. Är du på väg? Hej, pajas. Hej. Du tycker det är så äckligt om du är på väg. Sune han krigar på och vill pussa. Hej. Husse håller i. Hej, vännen. Hej. Ta en handduk. Han ska upp och springa redan, han. Mm. Han är redo. Men du kan gå och ligga och sova en stund till. Ja, han var en pigg liten krabat. Han ville få ut och springa. Testa sina snabba ben. Här ser vi väldigt tydligt hur blå tycker de är äckliga när de ska tvätta dem. Ja, de tycker de är riktigt snuskiga. Så jag vill ge henne en chans här att försöka tvätta den och stimulera igång den själv. Men ja, hon vill inte. Hon står där och grimaserar. Det är ju värst den här. Usch, säger jag. Tyckte inte den är mysig när den är blöt och geggig. Liten sprattel. Jag tycker verkligen de är äckliga. Hon tycker de är svinäckliga. Vad blir det?
Kan vi torka den åt mig? Hon får verkligen vackra barn. Jo. Nu kommer ni se att jag kommer spruta jodopax, brukar jag göra. Den navelsträngen har suttit alltså. Man inte får in massa bakterier och sånt i den. Och håller det rent. Så slipper man att det... man får navelinfektioner och sånt. Den är ju väldigt känslig där i och med att det är som ett öppet sår. Så jag är ganska noga med att spruta på med jodopax. Det här var en riktig liten sockertopp. Han var så himla söt. Oj. Nu har det varit lite klokt ben. Vi ska vi få ut det där. Ja, här var det korsben. De brukar inte ha så bra koll på sina ben i början. Ben överallt. Och så ser ni ju efterbörden, där hänger ju. Hon har inte släppt den än. Hon hade lite svårt att släppa den den här gången. Så jag fick stå och vänta ut henne lite grann. Men till slut släppte den och var hel och fin. Så allt gick bra med den här fölningen. Ett friskt och fint föl fick hon. Otroligt vacker. Jo, vad snygg du var. Va? Vad snygg du var. Vilken vacker pojke. Va? Det var hjälp. Vänta om du pausar för hjälp. Här ser ni dagen efter. Tror jag det här var. Ja. En pigg och glad pojke. Han springer med rätt så korrekta ben och full fart och pigg. Och mamma får hänga med. Motionera mamma gör då. Här ser ni Korma som fölar. En lite mer rutinerad tös som ja, hela förlossningen gick väldigt bra. Jag filmade inte hela utan jag filmade när den kommer ut. Och här ser ni nu ja, hur storna ska reagera på sina föl. Inte som blåklocka gjorde. Utan de ska slicka och stimulera igång. Och bonda ihop sig. Och Korma hon älskar att pussa på sina föl. Så hon slickar dem väldigt mer än gärna. Älskar att pussa på sina små barn. Hon är så stolt över dem. Det här var också en väldigt pigg och glad liten fölunge. Och som sagt, allt gick väldigt bra. Men Korma har ju varit med några gånger nu. Ja, ni ser ju här vilka skillnader det är mellan blåklocka då, som inte ens ville pussa på sitt barn. Hon bara stod och skakade på huvudet till det. Korma här som verkligen gör allt för att få rent runt öppningarna. Slickar hon rent då för att den ska kunna andas så bra. Det här är ganska strax efter det. Någon timme senare när den har fått börja komma ut och springa. Pigg och glad. Raka fina ben. Lite vingligt är det i början på dem. Men... och här har vi ett tredje sto som vi fick vara med på följningen också. Det är Rihanna. Hon fick vi vänta länge på. Hon gick över ganska
länge med det här fölet. Ett gigantiskt liten fölunge. Så hon hade ganska tung förlossning. Jag fick hjälpa till ganska mycket här, som ni kommer få se. Men det här är också en lite rutinerad mammahäst. Här ser ni ändå redan hur stor han är. Och så ser ni två ben i frambenen. Och sen är det ju mulen som ska komma ut där. Men det var lite jobbigt för henne. Man ser att den är på väg ut, men hon orkar inte själv. Så då bestämde jag att gå och hjälpa henne att få ut den. För man ser varje gång hon kryssar. Hon har fina kryssningar, men den glider som tillbaka. Så hon får inte huvudet att komma ut. Så då brukar jag hjälpa dem för att underlätta så de inte blir helt slut av förlossningen. Så då håller man i frambenen och så väntar jag på hennes kryssningar. Så håller jag bara emot. Det är inte att jag drar, utan jag håller bara kvar så inte den åker in igen. Så hon får hjälp. Så ser det, nu börjar mulen komma. Och här gäller bara att vara stark och hålla emot så den inte åker in igen. Och det kan vara svårt. Så kommer ni se att jag kommer att öppna upp påsen för att jag ska få bättre grepp om benen på fölungen. Den är fuks. Se här vad stor han är. Snart. Kom igen, gumman. Duktig tjej. Kom igen. Nu är det nära. Det är just den här biten som är den tyngsta att få ut huvudet och kroppen. Sen brukar det bara flyta på. Tar upp näsan. Ja, min besvikelse var att det var en fux. Jag önskar att den var svart. Han sprattlis var det här också, kan jag säga. Han ville också fort ut och springa. Så, nu är han ute. Och så torkar jag rent runt näsa och mun ganska fort och ser till så att de får ut allt hostevatten som har kommit in i näsan och munnen. Så lång tid på sig, då är jag riktigt. Han är inte liten. Det var allt jag inte ville ha. Riktigt liten bjässe. Ja, jag sa ensam. Och här ser ni, trött Rihanna blev. Hon låg ganska länge innan hon orkade lägga sig upp och titta på den. Och hon var rätt slut. Det var jobbigt. Fukt med bläs och fyra vita ben. Helt okej. Ja, okej då. Men en pojke fortfarande. Så ja. Hon var väl en pojke. Stor pojke. Ja, besvikelse. Det var en hingst. Jag vill ha ett stå. Du får ligga och vänta en stund. Du får ligga och vänta en liten stund. Så. Då är jag lugn och fin.
Här ser ni, ivrig var han. Han ville upp och springa. Han tyckte att mamma var lat. Kan du pausa så kan jag få ta film. Och nu ville hon pussa på honom så jag var tvungen att dra fram honom åt henne. Hon var så glad. Hon vill lukta på dig, gubben. Hon var så stolt över sin pojke. Han var tung. Han är en stor pojke. Du kan ställa sig upp nu. Fick du en grabbkompis? Ja, det står en fölunge på andra sidan som står och tittar i springan och vill prata med sin nya kompis. Du är ju inte som Sibbe, du var ju, Sibbe var ju skitliten. Tung var han. Jag har aldrig varit med om så stort och tungt för. Man brukar orka lyfta dem, men den här, han var svintung. Jag hjälpte han lite grann upp på benen här för... Ja, det är lite olika, men oftast klarar de det själv, men han var så himla lång, lång ben, så att jag hjälpte han lite grann. Han är tung. Simpe och de är... Jag ville inte att han skulle trilla och slå sig. Vad ser ni? Får han också lite judopax? Helvete vad tung han är. Han kommer vara lite igång själv innan. Han är skittung. Aldrig varit med om det. Kolla skenbenen. Kolla om det är skenbenet. Ja, han kommer bli 1,80. Jag säger ju det. Han kommer bli stor. Tung, helvete. Jag har aldrig varit med om så tungt böl. En bjässe. Du är en bjässe. Ja. Du är en bjässe. Ja, kom igen. Ja, kom igen. Ja, det är bra, kom igen. Var är du benen då? Nu vet jag inte vad vi har gjort av. Har du ingen koll på dina små ben? Alltså, håll dem så. Yes, så. Vi får jobba lite. Sibbe kunde man ju också bara lyfta upp. Mm. Och så mår de för jävla. Den här hade jag inte orkat livrädda med hälla i vatten och lungorna. Om någon tar fram det. Han är skittung. Om du stöttar fram så stöttar jag bak. Hoppas då. Det är helvete vad stor. Dra med en gräns. Satan vad stor pojk. Han står inte ens rakt. Nej. Han är gigantisk. Han är ju den största vi har haft. Vi brukar inte få så stora föl. Så vi är lika stor inte vana att de är så långbenta. Ni är större än den där andra. Lika stor som det. Sen brukar vi låta dem hitta balansen lite själva här. Vi hjälper dem inte så jättemycket. Utan vi stabiliserar upp den och så får den hitta sin egen balans. Och det är bra. Men han var lite ostabil i bakkärran. Så jag var tvungen att stötta upp han. Du måste ha bakbenen. Du har bakben. Ja, du har bakben. Du har två bakben. Ja, du har två bakben. Hörru. Yes. Rihanna är också en fin mamma. Hon står och pussar och pratar med sin bebis. Vi måste försöka lite. Just i början brukar vi hålla på rätt mycket med fölen. Sen brukar vi låta mammorna få vara i fred. Men första timmarna brukar vi som vara med och hjälpa till och vara ute i fölen för att få dem, ja,
Jag gillar ju när hästarna är sociala och tycker om oss människor. Så då brukar jag försöka tillbringa ganska mycket tid just i början. Fast sen, ja, många kanske vill att man ska låta stona och fölet få vara i fred. Men jag vill ju säga att allting är okej med både fölet och mamman innan jag lämnar dem i fred. Och att ja, jag ska se att efterbörden ska släppt och stoet mår bra och att fölet mår bra. Den kan stå upp och den kan dia själv. Då vet, då kan jag som lämna dem och känna att allt det här kommer nog gå bra. För det är just de här första timmarna som är känsliga för fölet och mamman. Och man, innan man kan säga att allting har gått bra. Att man ska se att fölet bajsar och allting. Hon är inte lika stor som Rihanna redan. Förstår att hon har haft jobbigt att få verka med den här ungen. Oj. Hur klarar du det? Ja, nu borde du ha med. Det är olika fukter. Typ som du är ute här. Jag fick ju mycket vitt. Jag ska bara bli svart. På en tjej. Då hade du inte varit svår att sälja. Ett av tre rätt. Ja. Den stammen. Och sen fyra lite mer. Många gillar ju fukter, det var jag som. Det är vingligt på benen. Man är ju inte cool någon. Här ligger den här fölgrejen. Jag hade köpt biten. Men vad heter det? Fölbrödet ligger där. Ska du ut? Du får gärna vara kvar i boxen, gubbe. Tar du hjälp av mamma? Ja. Tar stötta livet. Oj, oj, oj. Ja, det är bra. Bra. Du får checka själv. Jag ser att han redan börjar söka efter tissarna. Fast sen han är lite fel ute, men han försöker i alla fall. Han var ganska duktig på att hitta tissarna. Och Rihanna var väldigt duktig på att ändå hjälpa honom att visa vägen. Man ser här att han redan har instinkten till att söka efter någonstans och hitta en tisse. Han är lite fel ute kanske. Men... Jag ser att hon puttar han lite igen och hjälper honom att komma rätt. Så. Visar han lite lätt vägen. Men han är inte jättesmart. Nej. Han tror man ska gå under hakan. Eller har ni han sen några dagar senare? Pigg och glöd. Med sina långa ben. En frisk, stor pojke blev det. Ja. Ja.